Ja, det är en ny match och det är en ny motståndare. Det är annorlunda förutsättningar. Som du har sagt, det är ju Frej är ett lag som har inte tagit mycket poäng hittills utan bara en poäng. Och det gäller ju, de måste ju också börja plocka poäng, och jag hoppas att de inte gör det imorgon mot oss. Att vi är vakna och fokuserade från början, att vi gör det vi kan. Men vi kommer ju från en väldigt bra streak här, tre raka segrar och sådär, medan de har haft det alltså tyngre. Skulle du säga att det sportsliga, eller vad är största utmaningen? Är de sportsliga, men alltså prestationen, eller är det liksom det mentala, att man inte går ner sig bara för att man möter en jumbo? Kan vara det mentala nu, att vi har ju tre vinster på raken, spelat bra, gjort mål, och det är lite upp till oss till bevis nu om vi ska fortsätta försöka bita oss på övre halvan och kanske hota till och med. Det är en liten frågeställning till oss nu. Men frågeställning, säger du så här, hur vill du liksom att vi ska liksom svara på de frågorna som Frej kommer ställa till oss imorgon? Det är rätt inställning, attityd. Fotboll kan vi ju spela, det har vi bevisat, så det är ju bara fokus, koncentration, ingen underskattning. Ta matchen från minut ett och bibehålla koncentrationen i 90 minuter. Hur skulle du annars säga att liksom hälsoläget i truppen är? Helt okej, okay. Det är ju bara att Kevin blev magsjuk igår. Och så Kurci blev sjuk i natt, och vi får se hur det blir med honom imorgon. Sen har vi ju Erasmus sen förra matchen då, förra veckan med ljumsken. Det kanske tar en vecka till innan han är tillbaks. Men resten ser ganska bra ut. Han är tillbaks och Alex ser bra ut också. Då går vi för fjärde raka imorgon då? Absolut, vi går ju alltid ut på plan för att vinna matchen. Sen får vi se hur långt det räcker. Tack så mycket. Tack.